Jag heter Alexander Bard. Nu drar vi igång Idol 2014. Vi börjar med audition i Malmö redan nu på lördag. Är du vår nya idol, då vill jag träffa dig. Och du vet ju redan att jag är världens snällaste idoldomare. Så gå in nu på tv4.se/idol och föranmäl dig. Och medan du anmäler dig till Idol får alla andra vanliga tråkiga människor sitta kvar här och titta på Farmen.